Idag ska vi tala om börsen. En del människor som vill tjäna en hacka går in på börsen och köper aktier. En del vinner, men några förlorar. Om du är intresserad av aktier bör du känna till en del om hur börsen fungerar. Viktigt att förstå är att en aktie är en ägarandel. Köper du en aktie så äger du en del av företaget som har gett ut aktien. Vad är poängen för företaget att ge ut aktier? Jo, om människor köper aktier så får ju företaget in kapital. Och Det gör att bolaget blir starkare, det får mer muskler, det kan investera mer, det blir mer motståndskraftigt om det kommer nedgångar. Och det här är ju bra för hela samhällsekonomin. Därför är det rimligt att den som ställer kapital till förfogande för bolaget också får ersättning för det. Och Det får man på två sätt. Dels får man utdelning, man får ett belopp varje år som beror på bolagets vinst. Dels kan man ju sälja aktierna och har man tur så har de gått upp då kan du sälja till vinst. Men har du otur har de gått ner och då förlorar du. Vad är det som bestämmer priset på aktierna? Ja, de handlas på en börs där köpare och säljare träffas. Börsen är mötesplatsen på aktiemarknaden. Och det som avgör priset det är mycket psykologi. Hur många som vill köpa och hur många som vill sälja. Börsen kan gå upp. Går den upp väldigt mycket talar man om Hausse, det är ett franskt ord, ganska gammalt. Idag talar man på engelska om bull market. Går det ner kraftigt brukar man tala om bäs. Då talar vi om bear market. Om de som köper är väldigt optimistiska om framtiden, om de tror att konjunkturen blir bra, om de tror att vinsterna blir bra, då stiger börsen. Då kan vi få en bull market. Men om det råder pessimism, då brukar börsen falla. Så långt enskilda aktier. Det finns ett annat sätt att spara på börsen också, och det är att spara i fonder. En fond är en sorts paket eller korg av aktier. En sak du ska tänka på det är om du vill ha aktiv förvaltning av fonden eller om du vill ha indexfonder. Det här är väldigt stor skillnad. Aktiv förvaltning betyder att fondförvaltaren, banken i praktiken, då, ändrar innehållet i den här portföljen i fonden eh, Utifrån vad du har sagt att de får göra. En indexfond däremot, den följer passivt ett index för den grupp av aktier du är intresserad av. Svenska aktier, techaktier och så vidare. Det ger en mycket mycket billigare placering och med ränta på ränta är det där viktigt. Du ska också veta att det kan vara svårt att slå indexfonder. Marknaden sätter ju priset på aktien eller på fonden utifrån all den information som finns tillgänglig och som alla köpare och säljare har. Det gäller konjunktur, vinstförväntningar, förändringar i företagsledning. Allt det där. Och Frågan är, kan du verkligen slå marknaden? De flesta ekonomer tror att det är nästan omöjligt för en enskild placerare att år efter år, efter år vara bättre än marknadens sammanlagda kunskap. Ekonomisk uppfattning som jag har visat är ju att börsen har en väldigt positiv samhällsekonomisk roll. Den kanaliserar, den styr kapital till företag som växer och vill investera. Men det är klart, psykologi spelar ju också en stor roll, framförallt om man handlar väldigt ofta och mycket. Kort så här, köp och sälj snabbt, snabbt, snabbt. Men det där brukar skapa bubblor när aktierna blir kraftigt övervärderade och det brukar tyvärr sluta i krasch och tårar. Ja, som du ser så är det väldigt mycket att tänka på när man ska ge sig in på börsen och det finns många fallgropar. Jag tycker det viktiga är att du ska förstå att börsen har en långsiktig samhällsekonomisk funktion. De bästa placerarna är ofta de som går in under nedgång och köper billigt och sen håller fast vid företaget, aktien, under lång tid och ser hur den utvecklas. Det viktiga är återigen, se på börsen som en långsiktig placering, inte ett kasino.